Elsa. Nej men hej. Hej, vad kul är du här? Nej men jag bara går runt lite. Här är Ebba, Nina. Hej, gud vad roligt att ses. Hej. Ja, vad gör du då? Drinkarna var gratis. Jag sa, jag måste ju betala, de vill inte ha några pengar, fattar du? Oj. Kolla en kändis. Det är hon, Linda Rosing, har du sett? Nej, det där är inte Linda Rosing. Jo, du ser det sen. Nej, nej, alltså folk ser ut så idag. Kolla där, där också. Det är liksom mer... Ja. Ja, det. Ja, men du, jag går runt och kollar om jag hittar några fler tjänster. Nej, men... Klarar du det nu? Ja, är det okej? Okay? Ja. Vi ses om en liten stund. Hej då. Men gud, vem var det där? Nej, det där är en bekant som jag bara... Bekant? Jaha, vad har ni gemensamt? Alltså, vad pratar ni om? Nej, men vi pratar ju väldigt mycket om design faktiskt. Design? Okej. Okay. Vadå? Han är ju chefsarkitekt på Vingårds. Visste inte du det? Är han det? Ja. Jaha. Ja, nej men gud, alltså han är hur genialisk som helst. Helt galet. Vet du vad jag sa? Lili och Susie. Nej, det tror jag inte. Kom, vi... Förlåt, du, jag tror inte att vi har hälsat på varandra. Nej, men... Elsas värld presenteras av Absolut Torr. Säker mot svett upp till 7 dagar. Nya Libres tamponger med smart öppning. Och LG Optimus 2X White.